Jo, du är visst insnöad. Du, vad är det som är så speciellt med det här fallet? Min pappa var med och utredde det här. Och det var ingen som anmälde henne försvunnen eller saknad eller? Nej. Du är ju helt sanslös. Det gör du inte alls det. Du verkar tro att du ska lösa det. Men du är försiktig, va? Jag menar, jag fick motta ganska obehagliga telefonhot när jag hörde på henne. Det är du som är Tom Stilton, va? Ja, det är det. Vi kunde ju heller inte bestämt säga om det verkligen var just tre personer förutom offret på stranden. Var det så dramatiskt, samtal? Det skulle krossa mig och hela företaget om det här kom ut. Vad är du ute efter egentligen? Pengar? Nej, hem. Kolla upp en tjej som heter Olivia Rönning, din ung tjej. Jag vet att du är beredd att gå långt, men mord. Ingen kan koppla dig till oss. Du ställde aldrig den viktigaste frågan.